swag face, fine curtains. My friends, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain I will lose the life that's for me. I'll travel each and every highway and more, much more than this. Som föredöme måste man, det tror jag faktiskt, gå för långt ibland. Och förresten, hur ska jag bete mig? Ha? Ska jag skaffa en mecenat, en skyddspatron, bli klängväxt, slingra mig och slicka barken istället för att ta mig upp från marken med egen kraft, krypa som en kujon? Nej tack. Skriva de våta hyllningsdikter till rika svin, klä upp mig som en narr och så går det igen som någon minister som nådigt överser med mina brister. Nej tack. Odla kontakter, nöta mina knän och ständigt tänka på att le mot rätt personer och armbåga mig fram till bättre positioner och bli fördat fä bland andra fä. Nej tack. Eller betala till förlaget för att få bli tryckt, fila i evighet på någon sonett som ger odödlighet istället för att skriva 100 till. Bli påve bland de bleka handpoeter som häckar på kaféerna, esteter och impotenta kritiker. Nej tack. Så fort man ser en tidning frågar sig med hopp och ängslan, står det något om mig? Nej tack. Att aldrig våga det man vill, för att man inte vet om andra vill det. Jag ständigt undrar hur man ska få till det. Beräkna, grubbla, ängslas och planera. Och gradvis mögla fast i ett system där inget levande kan andas mera. Göra visiter hellre än poem. Nej tack, nej tack, nej tack. Men att en gång få säga ärligt, det var hit jag nådde. Inte en strof, inte en versrad jag förrådde, om också lyckan blundade ibland, för jag har aldrig sökt att sträva högre än dit jag kunde nå på egen hand. Då säger gode vännen, då blir jag, ja, låt gå för det då. Men varför måste du slåss på egen hand mot alla som du känner vid och från detta? Jag har sett er le mot era vänner med mun som liknar arslet på en höna. Och hånle när de vänder ryggen.
ser det sanna hellre än det sköna. Och så fort någon slutat hälsa på mig, ropar jag glad: se där, en ovän till. Som talkshow. Är det okej? Okay? Att jag intervjuar lite Sven? Ja, men det gör vi det. Vi sätter oss där. Varsågod. Eller, ja, okej. Okay. Oj. Vill du ha vatten? Känner dig som hemma? Okej. Vill du ha vatten? Och då skickar mot dig upp när du nej, det gör inte dig. Men vill du ha vatten? Du får öppna vad du vill. Alltså, det är ett fritt land. Så. Hur mår du? Jag mår inte särskilt dåligt. Kan inte du ta mig? Jag ska prata nu. Ja. Och det? Hörs den? Ja. Ja, den är på. Okej. Okay. Mår du bra? Jag mår jätte. Ja, vad fint. Sven, det finns en del gymnasister här som har börjat sitt första år. Det finns de som vill komma in även på gymnasiet också. Vad gick du i gymnasiet? Jag gick i gymnasiet i Göteborg tills jag blev utsparkad därifrån. Och sen sökte jag in på det som kallas för elevskolan på den tiden, som motsvarade teaterhögskolan i Göteborg 1953, så det är nu 52 år sedan. Är det så pass mycket? Alltså, hur gammal är du? Nej, jag tycker det ser så fräsch ut. men jag tänkte, vad är ditt tips liksom, för någon som, morgondagens ungdomar som vill bli skådespelare? Som är redan på gymnasienivå, liksom, för det är en lång väg innan man kommer till scenskolan och till teatern. Ja, det finns inga tips att ge. Jag tyckte illa om gamla gubbar redan på min ungdomstid som talar om för hur man skulle göra. Och jag tänker inte bli en sån. Teater handlar så oerhört mycket om en slags inre nödvändighet och lust. Jag brukar säga att det är inte så att man söker till teater, utan teater söker en. Det är ingenting man kan låta bli. Om du unga människor står och väljer mellan för att du ska bli datakonsulent eller skådespelare, så ska du bli datakonsulent. Därför att skådespelare väljer man inte. Man måste bli det. Om du inte måste, så gör något annat. Jag tror på reinkarnation ibland. Jag tror så här, att jag föddes på 20-talet, dog på 70 och så föddes jag igen 77 när Elvis dog. Så föddes jag igen 77 när Elvis dog. Och jag känner så starkt för gamla. Alltså det gamla liksom, Sverige och det gamla skådespelarna. Så det känns som du och jag träffas i tidigare liv. Ja, absolut. Jag vet inte när. Jag vet, jag är övertygad om att jag var delat sen. Jag minns en brud från den tiden. Hur såg hon ut? Ja, vi snackar om det sen. Men var kan det vara någonstans att den delade sig sen? Ja, det snackar vi om sen. Det var, jag var på turné mycket på den tiden. Tack så mycket. Och hon som
Anita Ek